Hejsan allihopa! Ja, och det som jag... Den här kanalen, den är ju lite varierande. Alltså jag pratar ju om det som jag tycker är intressant för stunden, vilket gör att det aldrig är samma content. Det är olika hela tiden. Det kan göra vissa förvirrade kanske, men jag gör det här för att jag tycker det är roligt. Jag gör inte detta för att... Alltså... Jag gör det för att jag tycker det är kul helt enkelt. Alltså jag gör det på min fritid. Jag har det som en hobby. Ingenting annat. Men i dagens video så tänkte jag att vi skulle prata lite om en film som går viralt just nu. Som Relocal har gjort. Och där sitter en person som heter Olof. Olof K. Gustafsson. Och han pratar rätt mycket. Alltså jag tycker han är lite intressant faktiskt, den här personen. För att han... Alltså, när du lyssnar på han så får du första tanken att det här är inte sant. Det här är en lögn. Det han sitter och pratar om. Det är det som, han är som ett kindägg. Det var som jag kommenterade på den här videon, att han är som ett kindägg. För du vet aldrig vad som ska komma nästa gång. Det är det som är så intressant. Men i den här avsnittet då så ringer han till Jakob Wallenberg. Och vem är Jakob Wallenberg? Det är det som är frågan. Och han ställer ju en fråga till Jakob Wallenberg angående AstraZeneca. Så jag tycker vi ska dyka in i detta. Tycker det här låter intressant så glöm inte att prenumerera och glöm inte dem upp. Så kör vi. Ja, Olof han ringer ju till Jakob Wallenberg och ställer massa konstiga frågor egentligen. Och... Han Wallenberg då, han drillar han rätt bra där. Han får egentligen Olof att framstå som en väldigt, väldigt märklig människa. Om jag ska vara ärlig. För att man kan säga vad man vill om Wallenbergarna, men de är skickliga på det de gör. Det är de. De är jätteskickliga på det. Och de är mäktiga. Det ska vi inte sticka under stolen. Det är de. Det kommer vi inte ifrån. Det han säger egentligen i videon... Jag pratar med Wallenberg, det är att han frågar han om AstraZeneca. Och AstraZeneca, det är ju ett företag som tillverkar läkemedel. Det vet vi. Och han ställer frågan angående pandemin. Och ja, de här injektionerna då helt enkelt. Och där tar det liksom stopp, för han vill inte svara på det. Och då är frågan, varför vill han inte svara på det? Ja, för det är ju som så här. Så säger Olof också i videon rakt ut så här. Ja, ni kan bara googla. Och googla, det är jag bra på. Så jag har googlat. Jajamän. Han säger att Investor äger AstraZeneca. Det är lugnt. De äger inte AstraZeneca. Däremot så är de storägare i AstraZeneca. Och en storägare innebär att de har... en viss procentsats av sina, alltså av själva ja, aktieandelen. De har 3,3%. 3,3% och 3,9% har de i rösträtt. Det största ägaren är i AstraZeneca är BlackRock och inte Investor. Så det är fel. De är inte ägare. De är däremot storägare aktiemässigt på 3,3%. Det är väldigt viktigt att ha med där i beräkningen. Det ska vara rätt. Säger man en sak så ska det vara rätt. Sen är det ju så att Jakob Wallenberg då, som han ringer upp, han är ju styrelseordförande i Investor. Investor äger 3,3% av AstraZeneca. Okej. Det gör de. Men den som är styrelseledamot i AstraZeneca, det är hans kusin Marcus Wallenberg. Och Marcus Wallenberg är också, vi heter det, storägare i SEB. Och SEB har mycket fonder och köper in mycket fonder. Och bland annat får han fonder i just då AstraZeneca.
och även i andra företag. Det är inget konstigt. Alltså det är så det fungerar. Och tittar man då på SEB så är Investor AB då de är storägare på 20%. Jajamän. Men styrelseledamoten i detta är Marcus Wallenberg. Så man måste ha det i kontext här vi. Och när man pratar om ägare och ägarstruktur så kan man vara storägare i ett företag. Men man äger inte företag, däremot äger man aktieandelar. Och det gäller att man pratar rakt ut om det och verkligen berätta vad det innebär. För det är inte bara för att du äger ett visst antal aktier så bestämmer du inte hela företaget. Utan du har rösträtt i företaget. Men 3,3% kommer du inte speciellt långt med. Du kan aldrig få en egen majoritet på 3,3% om du inte får med de andra. Det är ganska... Så då är man ju inte ägare av det. Däremot storägare av aktier. Det är rätt stor skillnad. Jag ville bara poängtera det. Så jag länkar den videon i beskrivningen. Så kan ni titta på den. Den här videon där Olof pratar med han. Om ni gillar folk som är lite högljudda. Och har inget filter. För det har inte Olof. Han har inget filter. Han säger rakt ut vad han tycker. Det är inget filter alls. Och när man håller en intervju. Så brukar det vara en person som sitter och säger. Ja men ställ en fråga till exempel. Men intervjuerna med Olof blir inte så. För att han pratar rakt ut vad han tycker. De andra får liksom ingen chans att säga något, för han tar ju över hela grejen. Och sen är det ju, ja, så är det i alla fall. Och det, visst, man kan ju tycka han är lite charmig, kan man ju tycka. Faktiskt. Jag personligen tyckte han var lite charmig i början. Men sen när det blir tragglande och personangrepp och sånt, då blir det lite jobbigt. Det är lite tråkigt. Det blir tråkig stämning att lyssna på det. Men i det själva hela så är han en ganska intressant person. För han har ganska mycket... inflytande i, ja, jag tror det i alla fall. Det framstår ju som det. SVT gjorde en dokumentär om han. Så att, ja. Så jag länkar den videon i beskrivningen. Så kan ni titta på den. Och så ska ni höra vad han säger till Jacob Wallenberg. Och vad Wallenberg säger till honom. För Wallenberg menar på att du har ringt mig flera gånger. Eller i alla fall två gånger. Och du har fortfarande inte berättat vad du vill. Alltså, Wallenbergarna är ju liksom slipade. Och det jag tänker på, alltså måste jag dra med det här, det är liksom lite roligt. När jag hör ordet Wallenberg, vet du vad jag tänker på då? Då tänker jag på Wallenberg i Jönssonligan. Alltså, det är det första som slår mig. Det är Wallenberg i Jönssonligan. Och Jönssonligan med Sickan, Vanheden och Dynamit Harry. Det är bara pang, det kommer upp direkt när man hör ordet Wallenberg. Vad tycker du själv? Kommentera det gärna nedan. För det har varit ganska kul. Och kommentera gärna nedan vad ni tycker om de här olika grejerna. För jag har tagit informationen från Investors hemsida. Jag har tagit information från Avanza Bank. Med exakta siffror. Hur mycket procent de äger i de här bolagen. Så det är inget. Så det är rena siffror bara. Och jag anklagar ingen för någonting. Utan jag säger bara det här är konkreta siffror. Det är det som är skillnaden. Men att sitta och säga en sak ut till en stor publik som inte riktigt är verkligheten kan ju också ge fel bild av verkligheten om man säger så. Så därför vill jag bara förtydliga det att Investor äger bara 3,3% i AstraZeneca. Men de har 3,9% i rösträtt enligt Avanza Bank. De äger många företag. Alltså äger aktier i många företag. Det är det som är grejen. För det är ett investeringsbolag. Det är det som är skillnaden. Ja, det var allt jag kom med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att tumma upp den här videon. Så då ses vi snart igen. För jag kommer säkert på någonting annat roligt. Och glöm inte att gå in på min Instagram och min Facebook. Och gärna... gilla den sidan eller följ mig på Instagram för att
det hade varit kul att ha några kanaler till som man hade kunnat skicka DM och sånt mellan varandra. För det, ja, jag får ju en del mail, det får man ju. Men DM är lättare att få direktmeddelande. Och jag har inte varit så aktiv på min Instagram, det kan jag lova. För den har varit, den har inte så många följare heller. Så att den har inte varit så aktiv där. Men jag ska försöka bli bättre på det. Så ni får ha det så bra så länge. Så ses vi igen i nästa video. Och glöm inte att prenumerera. Glöm inte med upp. Ni får gärna dela med. Så ja. Då ses snart igen. Hejdå.